Jag står med Emma Westin som är en av 8 spelare som har tagit sig vidare till kvartsfinal i SM-match här på Ullne. Jag får börja med att säga grattis. Tack så mycket. Hur är det som spelare att ställa om från slagspel till match? Jag skulle säga att det är väldigt annorlunda. Dels, eller för mig tror jag det har betytt ganska mycket, för jag jobbar ganska mycket med att våga slå ut, alltså våga slå slagen, för jag har varit lite rädd från tid nu i något år här. Så jag, för mig har det varit väldigt passande, för det är ju bara ett hål som gäller liksom. Så det blir lite mer tydligare, ett hål i taget. Och det passar mig bra. Är det på det sättet man ändrar sin strategi? Det är mer slag för slag, hål för hål? Ja, det blir lite så. Idag till exempel i vinden har det varit ganska något hål, någon par 4 här som vi fick spela som en par 5. Och i slagspel kanske man inte hade gjort det, men i matchspel blev det lite mer självklart för att båda gjorde det liksom, så det spelar inte riktigt lika stor roll. Och Ullna som matchbana, hur skulle du säga att den passar just ditt spel? Jag tycker att det är en bra matchspelsbana. Det är några tuffa, det är ganska tufft från 10 vissa hål tycker jag. Det är mycket, lite knixiga hål, lite tänka, man får tänka lite. Och det finns väldigt mycket olika alternativ, man kan slå ett järn ut men man kan också slå en drive eller en spoon ut. Så det tycker jag är en bra matchspelsbana. Och nu är det en av 8 spelare kvar, hur har ditt motstånd sett ut hittills? Jag har spelat, första matchen spelade jag väldigt stabilt men vi hade en bra fight, jag och Jussan. Och sen idag så var det kämpigt där ute, jag började bra första 9 och sen tappade jag humöret lite några hål och sen kom jag in i det sista hålen. Men det är tufft där ute, det blåser jättemycket, det är nästan ospelbart. Och som jag har hört ryktesvis så är ni ett gäng Halmstad-spelare som bor ihop och du har... Jag vet inte om jag säger lyckligtvis eller olyckligtvis, mött dem hela vägen. Hur har stämningen varit på kvällarna? Du har totalt gått vidare. Ja, nej, vi bor inte ihop i tävlingen, men vi bor typ på samma gata allihopa i Halmstad liksom. Men det blir lite speciellt, det gör det. Men det är som det är, alla vet ju vad som gäller liksom, så det är bara roligt. Men jag hade ju föredraget att inte få möta mina närmsta torkompisar liksom, men så är det. Och nu ska du möta ytterligare en Halmstad-kompis, Lynn Karlsson. Men om man ser till match, analyserar man sin motståndare innan, precis som i fotboll eller andra idrotter? Eller hur lägger man upp sin strategi inför matchen? Nej, jag försöker mest hålla mig till mitt eget spel. Och så får min motståndare göra vad den vill göra. Så håller jag mig till min spelplan. Då hoppas vi det räcker hela vägen. Lycka till idag! Tack.